Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån Svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 23 om Sömn hos djur. Sömn hos djur är ett slags medvetslöst tillstånd där djuren inte tar emot sinnesintryck och inte utför några medvetna rörelser. Precis som sumn hos människan. Till skillnad från annan medvetslöshet är sömn dagligt regelbunden och djuren kan väckas från tillståndet. Man har inte kunnat visa att alla djur sover, men många olika slags djur, Både ryggradslösa djur och däggdjur gör det. Precis som hos människan kompenserar djur sömnbrist med längre och djupare sömn än normalt då det tillåts sova ostörda igen. Man har forskat på sömnens betydelser för djurs inlärning och minne. Men resultaten är motstridiga. Man vet dock att råttor som hindras från att sova dör efter ett par veckor. Sumnens exakta funktion är fortfarande okänd. Definition Sömn betecknar ett beteendemässigt och fysiologiskt tillstånd hos organismer som kännetecknas av En reversibel medvetslöshet Oemottaglighet för stimuli från omgivningen Motorisk passivitet att deprivering av tillståndet leder till en kompensatorisk ökning efteråt eller återhämtningssömn. Att individen befinner sig i en kroppsposition som är arttypisk för sum. Man skiljer mellan denna beteendedefinition av sum och en neurofysiologisk definition av sum där sumnen definieras utifrån hjärnaktivitet, ögonrörelser och muskeltonus. Sömn hos olika djurarter Organismer behöver någon form av nervsystem för att sova. Hos mycket enkla djur är man hänvisad till beteendemässiga definitioner av sumn. Och Det är inte alltid säkert att de enklaste djuren ens när de är aktiva kan visa upp beteenden som normalt anses vara förenade med vakenhet hos högre djur. Sumn hos ryggradslösa djur det är svårt att studera sömn elektrofysiologiskt hos små ryggradslösa djur. Man vet dock att även till exempel fruktflugor sover, och stör man denna sömn systematiskt leder det till kognitiva funktionsnedsättningar. Det finns flera sätt att mäta kognitiva funktioner hos fruktflugor. En vanlig metod är att man låter flugorna välja om de vill flyga genom en tunnel som leder till ett ljus, eller genom en mörk tunnel. Normalt flyger flugor mot ljus. Men om man i slutet av den mörka tunneln har socker, och i slutet av den ljusa har något flugorna inte tycker om, kommer de efter ett tag lära sig att inte flyga mot ljuset, utan mot mörkret. För flugor med sömnbrist tar det längre tid att lära sig detta, och det glömmer det snabbare. Man vet också att om man experimentellt håller ett leddjur vaket längre än vad det är vant vid, kommer den kommande viloperioden att förlängas. Hos kackerlackor utgörs den viloperioden av ett tillstånd med nedfällda antenner och minskad känslighet för yttre stimuli. Även hos kräftor finns sömn beskrivet, som då kännetecknas både av passivitet och ökade trusklar för sensoriska stimuli. Det föreligger även EEG-resultat som visar markanta skillnader mellan sovande och vakna kräftor. Sömn hos fiskar och reptiler Sömn hos fiskar är ett föga studerat område, men forskningen visar att merparten av alla fiskarter sover. Dock finns det indikationer på att vissa fiskarter inte sover, som exempelvis troglobiterna, vilka är blinda, grottlevande djur. Karpfiskar visar som många högre djur ett ökat sundbehov och snabbare insomnande efter att det har hållits vakna längre än vanligt. På reptiler har man genomfört elektrofysiologiska studier av sund, det vill säga man har registrerat elektrisk aktivitet från hjärnan i samband med att djuren sovit. EEG-mönstret hos reptiler som sover skiljer sig dock relativt mycket från det man ser hos däggdjur och andra högre djur. Hos reptiler konstateras ökad mängd sömn efter sömndeprivering, och även att det krävs kraftigare stimuli för att väcka dem då de är sömndepriverade än då de har sovit normalt innan. Det sistnämnda har tolkats som att deras sömn efter sömndeprivering är kompensatoriskt djupare. Sömn hos fåglar det finns stora likheter mellan sömn hos fåglar och sömn hos däggdjur, vilket är en av anledningarna till att man tänker sig att sumnen hos högre djur med dess uppdelning i rem och icke -rem sumn har utvecklats evolutionärt tillsammans med varmblodighet. Fåglar har både rem och icke -rem sumn och det liknar EEG-mässigt det man ser hos däggdjur. Olika fåglar sover olika mycket. Men de kopplingar man sett hos däggdjur mellan sumn och variabler som kroppsmassa, järnmassa, relativ järnmassa, basal ämnesomsättning och så vidare har man inte kunnat hitta hos fåglar. Den enda tydliga förklarande faktor till variationer mellan olika fågelarters sömnmängd man funnit är att fåglar som sover i miljöer där de är exponerade för rovdjur har mindre mängd djupsömn än fåglar som sover i mer skyddade miljöer. En egenhet som fåglar delar med vattenlevande däggdjur och eventuellt också vissa ödlearter, är förmågan till så kallad unihemisferisk sömn. Det vill säga förmågan att sova med en hjärnhalva i taget medan den andra är vaken. När endast den ena hjärnhalvan sover kommer endast det öga som ligger på andra sidan huvudet att vara slutet. Fördelningen av sumn mellan de två hjärnhalvorna och mängden i Sveriges sömn beror dels på vilken del av hjärnan som varit mest aktiv under föregående vakenhetsperiod den delen sover djupast, och dels på risken för rovdjursangrepp. Hos ankor visar sig att det är ankor som befinner sig i flockens utkant och är det som sannolikt först kommer att kunna upptäcka rovdjursangrepp, har betydligt mer unihemisfärisk sömn än det som sover i mitten av flocken. Det reagerar också på hotfulla stimuli som upptäcks av det öppna ögat. Det råder delvis delade meningar om sumn hos flyttfåglar. Och Kontroversen handlar främst om huruvida det kan sova medan det flyger eller inte. Teoretiskt sett kan vissa former av sömn vara förenliga med flygande, men på grund av tekniska problem har man inte kunnat registrera hjärnaktiviteten hos fåglar under pågående flykt. Fåglar kan sova icke rem med en hjärnhalva i taget, eller med båda samtidigt, medan de endast kan sova REM-sömn det vill säga med hela hjärnan. Studier på delfiner som också sover unihemisfärisk icke rem visar att det kan både simma med hjälp av den muskulatur som styrs av den sovande hjärnhalvan och också hålla kontakt med flocken och alltså följa flockens rörelser under sömn. Man har därför resonerat att samma sak eventuellt också kan gälla fåglar under flykt, det vill säga att flygande skulle kunna ske under sömn. Den vakna hjärnhalvan vid unihemisferisk sömn befinner sig i ett tillstånd mellan vakenhet och sömn. Även om man visat att fåglar har möjlighet att reagera på exempelvis rovdjur som syns i det öppna ögat synfält, är det osäkert huruvida det klarar av att lägga märke till mer subtila förändringar i omgivningen, eller att navigera under Unihemisfärisk sum. Vidare har det betydelse för fåglar vilken hjärnhalva som tar emot synintrycket vid navigering. Duvor har till exempel lättare att navigera rätt om man täcker för vänster öga än om man täcker för höger öga. Dock har man pekat på möjligheten att fåglar kan vakna till kortvarigt för att orientera sig och därefter somna om. Detta är dock än så länge enbart en hypotes. Vad gäller rem är samtidigt flygande mindre sannolikt, men inte helt uteslutet. Anledningen till att sannolikheten är lägre att fåglar skulle flyga under rem är dels den allmänna nedsättning av muskeltonus som förekommer under remsum, och dels det faktum att båda ögonen är slutna under remsum. Det finns dock vissa skillnader vad gäller remsum hos fåglar och remsum hos däggdjur som ofta betonas. För det första har fåglar ofta mer muskelaktivitet under remsum än däggdjur, särskilt om det behöver det för att motverka gravitationskraften. För det andra varar rem hos fåglar många gånger bara ett par sekunder. Vissa fåglar, där kanske tonseglarna är den mest kända, kan vara i luften mycket lång tid utan att landa. Det är dock inte bevisat än att den verkligen sover i luften och vissa studier har indikerat att fåglar sannolikt kan minska sitt sömnbehov relativt kraftigt under flykt och ändå behålla en god funktionsförmåga på kognitiva tester. Sömn hos däggdjur Liksom fåglar är grundregeln för däggdjur att de har två principiellt olika sömnstadier, nämligen rem och icke-rem. Sömn hos kloakdjur Eftersom kloakdjur anses representera en av de evolutionärt sett äldsta grupperna av däggdjur har man särskilt intresserat sig för deras sömn i studiet av sömn hos däggdjur. Då man i tidiga studier av sömn hos dessa djur inte funnit några klara belägg för rem antog man till att börja med att någon sådan inte existerade, utan att rem utvecklats sedan kloakdjuren skilt ut sig från övriga däggdjur. EEG-registreringar från järnstammen har dock visat ett aktivitetsmönster hos dessa, som till stor del liknar det man ser vid hos högre däggdjur. Det är till och med så att man hos nebdjuret finner den högsta mängden remsum som är känt hos något djur. Sömn hos vattenlevande däggdjur Till de vattenlevande däggdjuren hör bland annat sälar och valar. Sälarna delas in i familjerna Öronlösa sälar, Öronsälar och Valrossar, där de två första familjerna har löst problemet med sömn i vattnet på olika sätt. Medan öronsälarna uppvisar unihemisfärisk sömn, liksom valarna, sover de öronlösa sälarna bihemisfäriskt, liksom majoriteten av andra däggdjur. De håller andan medan de sover, och vaknar regelbundet för att gå upp till ytan och andas. Både öronsälar och valar kan dock andas utan att den sovande hemisfären vaknar av detta. En annan intressant egenskap hos vattenlevande är däggdjur rör remshumnen. Den enda val där man sett remshumn överhuvudtaget är pilotvalen. Övriga valar verkar inte sova römsum och inte heller sakna det. En anledning till att remsum kan vara svårt till havs kan vara att remsum medför muskelatoni, det vill säga en funktionell förlamning i skelettmuskulatur, som kan vara svår att förena med behovet av att andas regelbundet. Hos sälar som sover på land halva året och till havs under andra halvan av året är remsumnen ännu mer intressant. Öronsälar har nästan ingen remsum medan de är i vattnet och kan klara sig helt utan remsum i upp till veckor. Men så fort det går upp på land återfår de sin bihemisfäriska sömn, inklusive remsum. Man ser dock ingen kompensatorisk ökning av remsum för att återta en tänkt remsumbrist när de går upp på land. Öronlösa sälar kan ha remsum i samband med att de sover vid vattenytan men inte då det sover under vattnet. Detta kan jämföras med studier hos råttor som visar att råttor som helt hindras från att sova rämsum dör, även om det är tillåts sova icke rämsum Särskilda aspekter på sömn hos vissa djurarter. Olika djur sover olika mycket. En del djur, till exempel fladdermus, sover 18-20 timmar per dygn, medan andra, som giraffer, endast sover 3-4 timmar per dygn. Det är inte automatiskt så att djurarter som är nära besläktade har lika stort sömnbehov, utan det kan finnas stora skillnader även mellan djur som är nära besläktade. Djurens matvanor hänger ihop med deras sömnmängd. Det dagliga sömnbehovet är störst hos köttätare, mindre hos allätare och minst hos växtätare. Människan sover varken ovanligt mycket eller ovanligt lite jämfört med andra djur, men vi sover mindre än många andra allätare. Många växtätare, exempelvis idislare, tillbringar mycket av sin vakna tid i ett dåsighetstillstånd, vilket kanske till viss del kan förklara deras relativt låga sömnbehov. Hos växtätare finns också ett tydligt motsatt samband mellan kroppsmassa och sömnmängd, så att stora djur sover mindre än små. Detta förhållande anses förklara cirka 25% av skillnaden i sömnmängd mellan olika djur. Även längden på en enskild sömncykel är förknippat med djurets storlek, så att större djur i genomsnitt har längre sömncykler än små djur. Summängden är också kopplad till faktorer som basal ämnesomsättning, och relativ hjärnmassa. Unihemisfärisk sömn Med unihemisfärisk sömn avses sumn med endast en hjärnhalva. Fenomenet finns beskrivet hos fåglar och vattenlevande däggdjur samt hos ett flertal reptilarter. Anledningar till att att unihemisvarisk har utvecklats är sannolikt främst att det möjliggör att djuret under sömn kan ta emot stimuli från omgivningen om exempelvis hotande faror, och att det är möjliggör för djuret att flyga eller att regelbundet gå upp till vattenutan för att andas även under sömn. Endast icke rem förekommer unihemisvariskt, och det verkar finnas en gradskillnad i unihemisvarisk sömn vad gäller skillnaden mellan hemisfärerna. Hos djur som uppvisar unihemisfärisk sömn finns allt från tillstånd där ena hemisfären sover djupt och den andra är vaken, samt tillstånd där ena hemisfären sover ytligt medan den andra är vaken. Om ena hjärnhalvan sömndepriveras hos djur som uppvisar unihemisfärisk sömn, kommer det få en selektiv ökning av mängden djupsömn i den hjärnhalva vars sömn störts när det efter depriveringens slut får sova fritt. Den neurobiologiska bakgrunden till Sverige sömn är fortfarande oklar. I studier där man skär av förbindelsen mellan högerhalvan och vänsterhalvan av hjärnstammen hos katter, ser man att de uppvisar ett osynkroniserat EG, där de olika hjärnhalvorna kan sova oberoende av varandra. Hos dessa katter såg man både tillstånd där ena hjärnhalvan sov icke och den andra var vaken, och tillstånd där den ena hjärnhalvan sov icke-rem och den andra sov rem. Intressant nog noterades aldrig katterna sova remsum med ena hjärnhalvan medan den andra var vaken. Detta ligger i linje med att det såvitt man känner till inte förekommer någon unihemisfärisk remsum. Sömn hos djur som går i det Djur som går i det eller hibernering befinner sig i ett tillstånd av dvala som skiljer sig från sömn. Hibernering minskar sömnbehovet markant, men tar inte bort det. Djur som går i det går upp ur dvalan vid ett par tillfällen under vintern, just för att sova. Mm. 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 Dagens avsnitt lästes in av mig, Oskar Sundfeldt. Följ oss gärna på Twitter at lexikonpodd eller på... Facebook.com lexikonpodd Mig hör ni också varje vecka i den barnförbjudna podcasten Stupendal och Sundfeldt i mänskliga relationerna. Där vi varje vecka genom spekulation, humor och analys reder ut den totala mänskliga upplevelsen. På återhörande nästa vecka